Hej och välkomna till ännu en ny video på kanalen. Och den här videon skulle redan varit ute, men all material försvann, så jag måste spela om allt material som försvann. Men allt för er. Så just nu så befinner jag mig i Cypern, eller i Napa. Och det är typ 30 graders värme här och det är jävligt skönt. Så ja. Idag får ni väl hänga med på lite träning och lite saker på kvällen, typ solbad och så vidare. Ja, ni får ju se längre fram i videon. Och jag är väldigt glad över alla fina responser som jag har fått av min förra video, alla fina kommentarer, alla som gillat och prenumererat. Och ja, alltså det finns jättemånga som bara kollar på mina videos utan att prenumerera. Så ifall du är en av dem så tycker jag att du ska pausa den här videon och gå in och prenumerera på min kanal. På min förra video så fick jag 160 likes. Så ifall vi kunde nå 250 den här videon så skulle jag blivit jätteglad. Så tumme upp den här videon och ja. Nu så tänkte jag visa er fem olika träningstips eller övningar som du kan göra ifall du har bråttom eller ifall du bara känner att du inte orkar träna länge eller så länkar jag dem här. Du får gärna kommentera i beskrivningen eller skriva till mig på Instagram eller någonting ifall du tränar eller ifall du behöver hjälp med något och vad ni vill se för videos framöver. Det skulle jag uppskatta. Nu ska vi iväg på massage och vid vattnet. Så jag hoppas på att det är bra. Så nu ska vi dit och efter det så ska vi äta lunch. Just nu sitter vi på lunchen och jag valde att ha en pasta bolognese och jag klipper in en video här. Just nu så ska vi hyra en trampbåt och sen ska vi åka runt på den och typ bada och så vidare. Här så var det ett klipp som försvann, men det var typ när jag sminkade mig lite enkelt, så det var inte värsta grejen, men ja, bara så ni vet om det. När jag ändå håller på så tänkte jag att jag kunde visa er kvällens outfit. Klockan är nu 10 i Cypern och ingen i min familj är hemma. Så då tänkte jag passa på att gå ut och springa här i Cypern. Inte att ni skulle få följa med på den här rundan, men jag vet inte hur mycket ni kommer få se eftersom att det är jävligt mörkt ute. Men om det finns lampor så kommer jag filma så mycket som det går. Nu har jag kommit hem. Jag kunde inte filma så mycket på vägen, alltså mitt ansikte och grejer, för att det var för mörkt. Men jag filmade lite videos och tog lite bilder och så där på vägen, så ni kommer se det i videoklippen här snart. Och jag sprang 5 kilometer och alltså kolla det här. Alltså det rinner alltså. Och jag
Alltså jag svettas hela jag. Så nu ska jag gå ner till supermarket och köpa en banan och någonting att dricka. Så blir det perfekt. Nu är jag tillbaka från affären och jag ska typ skölja mitt ansikte och göra typ ansiktsmask och sen ska jag äta mitt äpple. Jag köpte ett äpple istället för banan och dricka mitt vatten typ och sätta på tvn.